Inte just här. Ja, det kan börja nu. Ska vi visa pappa vad du gör där då? Nej. Hej! Kamera. Herre! Nej! Du är för ivrig! Han gick hela vägen här fram och tillbaka. Gå då. Vincent, kom. Gå till pappa. Du ska gå till pappa. Gå till pappa. Titta på pappa i handen. Pappa i handen.